Bra grundposition i början, men hon tappar den där, vilket gör att armarna blir böjda i handvolten och fötterna är inte parallella. Jag vill ha dem parallella där i högsta positionen. Hon får dem parallellt först vid landningen. Feedback som jag ger till gymnasten här är fokus på grundpositionen, huvudet mellan armarna. Göm öronen i armarna.